Dort. Två. Kör. Snabbt utifrån nummer 7 Blue Hills Wind. Inifrån också nummer 1 King Knas. Då galopperar nummer 7 Blue Hills Wind. Då är det nummer 1 King Knas som är i ledning före 2 Guide Brym och 4 Notcho. Sedan följer nummer 8 Digital Computer och 3 Top Lloyd. 5 Höving Sevs och 6 Floats Emanuel. Luckat till 7 Blue Hills Wind. Ur den första kurvan så leder nummer 1 King Knas med 2 Guide Brym närmast. Första häst i andra spår är nummer 4 Notcho. Sedan 8 Digital Computer, 3 Top Lloyd. Första 500 meterna är 19,7. 1 King Knas i ledningen med nummer 2 Guide Brym i rygg. Fram utvändigt nu som första häst i andra spår nummer 5 Höving Sevs. Andra par utvändigt för nummer 4 Notcho. Sedan är det ett invändigt nummer 8 Digital Computer. I andra spår nummer 3 Top Lloyd och invändigt också nummer 6 Floats Emanuel. Ett King Knas i tät på väg upp till passering 1000 meter efter en 19,1. Längden före 2 Guide Brym och nummer 5 Höving Sevs. Sedan 8 Digital Computer, 4 Notcho. I rygg där finns nummer 3 Top Lloyd. Avslutar gör 6 Floats Emanuel. Alltså 800 meter återstår. Hästerna går ut på sista bortre långsidan och leder. Det gör nummer 1 King Knas. Har snett utvändigt nummer 5 Höving Sevs. Ryggledan för 2 Guide Brym. Ändras på sedan 4 Notcho, invändigt där nummer 8 Digital Computer. Längre ner finns 6 Floats Emanuel, 3 Top Lloyd. 550 meter återstår med 1 King Knas i ledning. Har snett på utsidan nummer 5 Höving Sevs. Tredje häst 2 Guide Brym, fjärde nummer 8 Digital Computer. Drygt 300 meter återstår, då galopperar nummer 1 King Knas. Då är det nummer 5 Höving Sevs först in på upploppet, följd av nummer 2 Guide Brym. Det handlar om nummer 5 Höving Sevs eller nummer 2 Guide Brym. 5 Höving Sevs leder, 2 Guide Brym försöker på utsidan. 5 Höving Sevs, någon längd före nummer 2 Guide Brym som kommer något närmare sista biten, men segern går till 5 Höving Sevs. Diskvalificera nummer 1, King Knas.